Jag skulle tro att du idag när du vaknade märkte någonting av honom som i begynnelsen tänkte. Du såg hans tanke när du öppnade fönstret och kände doften ifrån sommaren. Du kände att solens värme men samtidigt något av nattens svarta. Och du hörde fåglarna. Och kanske kände du doften av det nyklippta gräset. Då märkte du någonting av honom som i begynnelsen tänkte. Och du märkte och förstod vad han tänkte. Han tänkte gott. Utav hans goda tankar så såg du något utav resultatet. Och så vaknade din lilla flicka eller pojke. Och kom till dig, såg in i dina ögon. Och du märkte han eller hon tycker om mig. Så märker du av hans tanke där också, hans kärlek och hans godhet. Och du såg också den blicken ifrån din hustru eller din man. Något utav Guds kärlek, vad Gud har tänkt sig. Hur det ska vara i vår skapelse. Hur det ska vara i det här livet. Gud är god och han tänkte i begynnelsen det som var gott. Och han såg på allting och han såg att det var gott. Men trots att du har sett vad Gud tänkte och du har sett hans godhet, både i naturen och i dina medmänniskor, så är det på något sätt att det finns en skugga över alltihop som kan skänka dig en viss oro och ängslan. Ibland förstår du inte riktigt varför, du känner dig betryckt. Det är inte riktigt så där ljust bara. Det finns mörker också. Och ibland är det så att den där skuggan, det där mörkret är så påträngande att du inte ser något ljus alls. Och du undrar, var är du någonstans? Var är du någonstans, du gode Gud, som tänkte så gott i begynnelsen? Varför är det som det är? Och visst är det väldigt många människor som ställer den frågan. Varifrån kommer skuggan? Varifrån är mörkret? Varför är jag så orolig? Varför finns det så mycket oro? När jag ändå har fått förnimma, ändå vet jag om, på något sätt så känner jag inom mig. Därför Gud har lättlagt evigheten i människans bröst. Jag känner ju att det finns någon god, en god Gud. Gud är god. Men varför är det så? Så har en del människor fått förnimma. Ändå, mitt i detta mörker, att någonstans bland alla skuggorna står Jesus. Det är mörker som finns i världen. Och frågar man honom då som står där bland skuggorna. Varför är det så mörkt? Varför finns det så mycket ord? Du är ju god. Och då vet vi att Jesus säger det. En ovän har gjort detta. En ovän har gått in och förstört. Så i medmänniskan du ser så kan du ibland upptäcka ovän. Vad han har gjort. Så strålar det ut mörker och ondska. En ovän har gjort detta. Så läser vi i Uppenbarelseboken i det 12:e kapitlet. Om de som har mött Jesus. Som har sett honom på tronen. Och lärt känna honom. Vem han verkligen är. De har lärt känna hans godhet. Men de också har fått förnimma den kraft som finns i hans kärlek och hans renhet. Och de har fått förnimma att det är Gud som har sista ordet. Han som talade i begynnelsen kommer också att avsluta allting. Och de som har lärt känna honom, om de så står det så här. Att de övervann honom, ovännen, i kraft av lammets blod. Och i kraft av sitt vittnesbördsord. De älskade inte så sitt liv att de drog sig undan döden. De övervann honom. Så där har du så att säga slutet på allting. Att den här skuggan, ondskan, ska inte alltid vara där. Det finns en som har vunnit seger. Och det är honom vi tror på. Men vi vet också, i och med att vi ser Guds godhet redan här och nu. Och det en gång ska bli. Så har vi fått förnimma Herrens vilja. Och vad han vill göra med hela vår värld. De övervann honom i kraft av lammets blod och i kraft av sitt vittnesbördsord. Och de älskade inte så sitt liv att drog sig undan döden.